har fått komma till Eskilstuna ölkultur och träffa Arto och Anders och ställa lite frågor om Eskilstuna ölkultur. För en som mig som är helt oinvigd i detta, vad är Eskilstuna ölkultur? Eskilstuna ölkultur är ju flera olika saker. I första hand är vi ju en bryggeripub, brewpub på engelska, där vi kombinerar pub och bryggeri i samma lokal, vilket är tämligen ovanligt i Sverige. Och sen så är vi också en pub och en restaurang där alla är välkomna. Öppet 3 kvällar i veckan. Och sen så har vi också en föreningsverksamhet. Att man har en förening där man kan vara medlem i föreningen Eskilstuna ölkultur. Så vi är många olika saker. Vad innebär ett medlemskap i Eskilstuna ölkultur? Om man är medlem i föreningen Eskilstuna ölkultur så har man ju rabatter när man handlar här. Så att man handlar lite billigare i baren. Medlemsrabatter. Och inte bara här utan även hos ett antal fina butiker runt om i stan som är våra vänner. Och sen så ordnar vi speciella aktiviteter för medlemmarna. Vi ordnar lite resor till ölfestivaler och även åker utomlands till någon resa, till någon lite större resa. Och sen så emellanåt så kan vi ha speciella medlemskvällar när vi öppnar upp och hittar på roliga saker bara med medlemmar. Så ni bygger alltså egna öl i samma lokal? Hur många sorters öl har ni i sortimentet? Vi har ungefär 12-14 sorter under året med en viss variation. Säsongsölen varierar under året och nu under jul så har vi bland annat 3 olika julöl. Det gör då att antalet totala öl under den här perioden är lite mer. Men i snitt under året 12-14 samtidigt. Brygger ni något annat än öl där då? Vi brukar julmust, vilket vi gör varje år. Och den har blivit väldigt populär så att i år har vi dubblerat den produktionen. Och sålt slut på allt till jul. Vi har lite lådor kvar till nu imorgon, dagen före dagen. Det låter fint. Restaurang har ni också, så ja. Vad bjuds på menyn här? Vi har en meny som är baserad på lokal närproducerat. 5 varmrätter, 3 förrätter och 3 efterrätter. Ganska klassisk pubmat med lite egen twist. Och en scen ser jag också att ni har där inne. Och bjuds det på uppträden här och andra evenemang? Det händer mycket på scenen. Varje onsdag så har vi något vi kallar för Lill-lördag i bryggeriet. Och då har vi en musikquiz med en lekledare som varierar lite grann. Från vecka till vecka. Igår kväll hade vi till exempel Peter Torsén som lekledare och han bjöd in Jimmy Jansson, kommunstyrelsens ordförande, som gäst. Så då hade vi helt fullt och en väldigt trevlig kväll. Och sen så har vi levande musik. Minst varannan lördag så har vi band som spelar. Och nu har vi gjort spelschemat för våren klart. Det ligger ute på hemsidan. Och för det mesta så är det fri entré. Emellanåt när det kommer lite större band så tar vi entré den kvällen. Men vi är nog en av Eskilstunas betydande scener idag. Det låter ju väldigt intressant. Är det något mer som ni vill berätta för mig? För en annan som är så oinvigd i detta? Ja, vad ska vi berätta? Det är ju viktigt att betona att alla är välkomna till Eskilstuna ölkultur. Det är ju öppen verksamhet. I början så var vi ju ett slutet sällskap och bara föreningens medlemmar var välkomna. Men sen 2 år tillbaka så är det öppen verksamhet och alla är välkomna hit. Det är viktigt att trycka på. Och sen har vi en väldigt fin sommarpub som ligger nere vid vattnet här bredvid. Den gamla slussvaktarbostaden där vi har Eskilstunas finaste uteplats. Man kan sitta och dricka god öl och solen går ner framför en. Så att, det är också något vi vill få fram. Det måste jag komma och testa till sommaren. Jag får tacka Arto och Anders för att jag fick komma hit och ställa lite frågor och lära mig lite mer om Eskilstuna ölkultur. Tack så mycket. Tack så mycket.